Välkomna tillbaka allihopa till andra delen av Fallout-serien. Och jag beklagar över första videon. Det var nämligen så att man inte hörde Shadow. Det blev ju lite stelt. Men nu hoppas jag att vi har honom. Så alltså, ni ja, behöver inte ens kolla på den. Men ja, i alla fall. Det var lite fail. Men det får väl vara. Kul ändå, antar jag. Det enda vi gjorde var mest cutscenes. Ja, exakt. Det var mycket bara info om spelet. Och ni behövde inte direkt... Mm-hmm. Jo, man behövde ju höra honom. Men det är inte jätteviktigt. Eller, ja. Men okej, okay. Vårt nästa objektiv som ni ser på kartan. Vi går bort till data. Så står det go home. Okej. Okay. Men det är här de har dött. Ja. Mm-hmm. Det är de som står och väntar när vi spelar. Ja. RIP. De var så kvar där. Men hur många år tror du att man var nedfryst? Det var ganska länge, va? Jag tror att de berättade det någon gång. Jag tror att men, jag får reda på det. Jag tror alla fall minst 60-70 eller någonting. Ja. Go home. Jag vill inte spoila, men jag har ju... Ey! It's really you. Det är verkligen du. Okej. Okay. Ska man vara trevlig mot honom? Ja, han ska han är trevlig. Han är nice. Mm. Du är fortfarande här. Och kan andra människor också vara vid liv? Såklart det är här. Och lite radioaktivitet kan väl inte typ döda General Atoms. En robot liksom. Ja, han vet inte om att de har dött. Eller att hans man har dött. In a better place. Sad life. In a better place. Terrible things are bullying a distraction. Okej, okay. Han ska distrahera oss, men hur? Hur ska han distrahera oss? Ja. Laga lite mat. Laga lite mat och lite... Åh, nej. Sean var ju barnet. Ja. Som... Sean's been kidnapped and they stole him. Ja, vi det säger att han blev kidnappad. Mm. Det är ofta X som är de bra alternativen. Ja, exakt. Medan fyrkant är lite mer så här sarkasm och rund är lite mer... Jag vet inte, aggressivt. Ja. 200 år, oh shit. Jaha, då var jag 210. Okej, okay. Men vad betyder you okay? Varför är den såhär lil? Eller såhär lila? Ser du det? Jag tror att du tjänar, eller får någonting på rummet, typ karisma eller någonting. Ja, just det. När man övertygar, eller ja, just det, man får lite XP av det. Om det är en röd, då är det svårt. Ja, just det, så var det ju. Så var det. Ja, nu är det bara... Nu bara håller de en tråkig diskussion. Okej. Han är ju glad fast typ alla har dött, men... Han har varit själv i 200 år, så klart man är lite glad då. Ja, just det. Oh, welcome home. Oh shit, är det något? What the hell? No chill, man. Går det bra? Han bara... Search a neighborhood with Cotsworth. Ja, just det. Nu. Det här var ju rummet, eller hur? Guldklocka. Mm-hmm. Men det ska finnas en... Oh, här, kassaskåp. Oh, hur var det man gjorde det här nu då? Du ska ju dra den där åt olika håll tills du ser att den börjar. Så. Oh shit, fan. Jag är fan pro på lockpicking alltså. Så. Jake. Va? Nej, det är sönder. Jake. Där måste den vara. Där, ja. Mm-hmm. Okej,
Oh, what? Ja, Det du har vi fick all. jättemycket. Take all. Shotgun shells. Ja, just det, jag glömde nämna det, men vi kör faktiskt med mods, eller mods som inte som hjälper en i spelet, men lite mer så här grafikmods och no build limit. Jag kan förklara vad build limit betyder, men det är att ja, man kan bygga hur mycket som helst. För om man inte har det så finns det en limit. Du kan inte bara sätta ut så här många saker och det är ganska jobbigt eftersom. Men vad var det? Det är någonting här inne. Det ska finnas Kolla i under spegeln kanske. en. Det finns under en. Det här är inte ens vårt hus ju. Ja. Det här är inte det huset vi bodde i. Det huset vi bodde i är Nej. ju det här. Där blir det rätt. Det här var det Tror va? jag. Vänta, gå in och kolla. Jo, det där är Ja, det. det var det. Här TVn är där. TVn. Nej, men det skulle Activator finnas behövs. här. Ja, just Read. det. Man kan samla. Det var Det därför jag finns försökte olika ta den förut. newspapers man kan samla och sånt. Man kan Ja, samla så att på. man. Jag samlar på mig lite ganska mycket skit nu, men det Du ska var tom finnas på en. jävla breadbox. De där är värda mycket. Men jo, här. Kolla. Där. Your special. Och nu får man välja. Vi behövde perception va? För att kunna unlocka. Ja, jo. Ja. Chans Men jag samlar på till. mig lite saker nu faktiskt för Kolla att sälja sen. i spegeln. Kanske finns en skin pack eller. Var var badrummet? Andra Här. där. Ah, nice, du hade rätt. Hej. Något annat? Nope. Okej, här är ju. Här Okej, är ju. ducktape. Eller nej, jag tänker inte säga det. Nej, alltså jag vet, det här är ju bra, en typewriter, det finns jättebra saker i. Man kan använda det, och craft, kolla här. Kan man uppgradera den här redan? Ja, eller du måste ha lite saker, Jag har men. redan allt. Ja, den Det har här jag. increaser fire rate, men damagen minskar. Här, oh, den tar vi, tycker jag. Du ser att vi ökar i damage med 22. Damage. Let's go. Nice. Och sen kan vi grip. Det där. Det här har vi inte råd med. Magasin. Det har vi inte. Och kan vi få suppressor? Rank 2. Ja. Nej, du måste ha aluminium. Jo, men som sagt, där det finns här lite crafting stations lite här och där. Och om man tar upp massa saker så kan man använda delar till det. Power armor, ja det får ni se vad det är sen. Men vart tog Coldsworth vägen? Just här borta. Man ser honom här. Visst. Om inte han försöker attackera den. Den som är all the cockroaches. Jäklar. Ja. Hallå? Hej Mår de Carter, bra? Miss Julia. Sören, What? De sa Julia. jag har ett Thanks for trying, Cotsworth. Thanks, Thanks for your Codsworth. help. Okej. Okay. Alltså, dock så vill jag ha med Ja, men honom. såhär. Help Ja, in du får Concord. ju. Just det. Nej, men det verkar inte finnas något i det här huset. Jag bara går och kollar lite här. Spegeln? Nope, ingenting. Oh, what? Vänta, vad är det för något? Med en liten så här kassaskåp under sängen. Jaha. Okej, okay. Pipe, pistol, Oh, pre-war pipe money. pistol. Jag tar allt. Let's go. Oh, vänta, vad var det där? Ja, okej. Okay. Någonting jag kommer ihåg. Jag vet inte om det här är lite fusk, men jag kommer ihåg att det var någonting. Det är ett hus här på sidan. Med Här att ja. det, eller att, ja, det där, källare. Jag kommer Exakt. också ihåg. Ska du inte sitta hemma i en stol här nere? Jo, jag tror det. Det här är Nej, jag kan liksom inte vara vilken buss som här. helst, alltså man får så mycket saker. Åh, aluminium. Det Jag tar kan du inte göra lite om till.
Purified water. Nej, jag tar inte. Kasta skåpkolv i sen. Guld. Ja, guld bara. Jag trodde att det var här det satt en person i... ett skelett i en stol. Men det var inte här. Guld. Det borde väga ganska mycket. Okej, okay. Ska vi kolla i kassaskåpen nu då? Mm, ja. Du kommer säkert hitta någon med guldbarn. Ah, nej! Det är för... Men vi kanske kan låsa upp det nu. Eller vad tror du? Jag har ett ställe jag vill att du ska gå till sånt. Hur kollar man det nu? Perkshot där. Vi behöver ju den här. Ja. Ah. Där. I next rank perception 4. Vi har perception 4. Jag vet inte hur var det man gjorde. Vänta, gå ner till den där. Varför kan man inte köpa något? Eller man kanske måste levla. Jag är level 1, ser du. Ja, jo, du måste nog levla till. Ja, då får vi komma tillbaka och öppna den här sen. Lite senare. Så ni får påminna oss i kommentarsfältet. Yes. Okej. Så. Då ska vi sticka till... vad heter det där stället nu igen? Jag helt glömt. De sa det precis. Men... Du ska sticka till Red Rocket. Mm. Nu ja. Just det. Jag har ett ställe... Om du går över här... Jag går över bron. Eller, här? Eller om... What? Går över vattnet här. Det ska finnas en staty. Ja, just det. Radiation. Om du följer... floden. Vad är det där? Eller, ja. Var försiktig, du kommer förbi, kanske. Nej, jag vet inte. Nej, man måste vara under vattnet. Det ska finnas en staty. Ja, där uppe, här uppe ska det finnas en staty. Där ska Red Rocket, men... ge dig ganska bra. Ja, det ska finnas ett... här borta. Som sagt, både jag och Shadow har kört... oj, varför kan man inte hoppa? Så. Har kört Fallout 4 tidigare. Men... det var ganska länge sedan jag körde. Jag kommer först. Jag tog så mycket. What? Kolla, det ligger steampacks och allting. Jag tror att jag kommer köra som en lite melee build. Köra liksom... använda... svärd och sånt. Jag tror att det skulle ligga något längs... runt den här. Mm. Sen ska det finnas statyn här borta någonstans. Jag tror att den är där. Nu är jag faktiskt lite... oh shit. Vi gör så här. Boy. Vänta, kan man inte använda rev? Jo, okej. Okay. Hur ska vi förklara det här? Du typ... vet. Ja, du siktar inte. Du typ saktar ner tiden och... fokuserar på ett specifikt område på... på djuret. Oh, vad håller jag på med? Vad håller jag på med? Ja, som du gör lite extra skada på. Jag kanske borde sätta ut stimpack som... ja, så. Men var är statyn? Jag hade för mig att den skulle vara här. Exakt här. Men det var ju som sagt väldigt länge sedan jag körde. Ja, vi sticker till Red Rocket istället. Och sådär. Vi ska ner till Concord där. Red Rocket. Och här är, finns ännu en sån här station där man kan uppgradera sina vapen och... workshop. Så. Och det är här man kan bygga olika saker. Strukturer, ser ni. Ska bara... ja, ni ser, jag kan bygga.
Alltså, du kan inte bygga lite överallt. Det Nej, finns exakt. ett område. Hej. Hur har han Dogmeat. överlevt, eller? Han måste typ vara en nytt växt. Eller, vet du, Ja. växt. Jaha. Stimpaks. Okej, då har vi en companion. Det är Companion. nice. Man kan byta ut dem och ta andra och sen kan man inte ge dem armor och gear, eller vissa kan man ju göra armor och Ja, gear. exakt. Det finns så här dog armor som man kan ge. Men de är odödliga, de här companionsen. Eller ja, de kan ju ta skada, men de kommer aldrig liksom dö. När du kommer ta skada och sen typ inte kunna röra sig på ett tag förrän de har... Jag vet vilken min favoritkompanjon är. Mm. Oh, Radex. Red X. Det tar vi Det är bort. sånt... det är bättre än Rad Away. Alltså, man hör nästan på namnet. Ta bort Rads. Hotplate innehåller bra saker. Och ni som inte, eller jag hördes ju inte på första videon. Nej. Rads är då radiation. Exakt, Rads of Radiation, alltså radioaktivitet. Oh shit. Ska vi? Ja. Alltså, vad är det här med Där, för där ser aimet i man det här henne. spelet? Står det Ja, tre, exakt. två rads nere i hörnet där. En rads. Det är ju Det är radioaktivitet. radioaktiviteten. Brahimhide. Ja just det, nästan alla djur är typ såhär lite, vad ska man säga, muterade på grund av radioaktiviteten. Typ kossorna har två huvuden och sånt. Åh, kolla här, ligger caps i... Finns något i kylen då? Åh! Caps får man ju. Åh, kolla. Coca-Cola Quantum, det är jättebra. Det ger dig både HP och... Och det där, jet och buff någonting. Det är olika droger man kan ta. Jet tror jag är en enhancement för damage, så att du skadar mer och tar mindre damage. Men om du tar för många kan du bli beroende av det och då får du massa negativa effekter. Så, don't do drugs kids. Det påminner mig om, eller ja, vi kommer ju se, veta snart. The Raiders. Ska vi Det finns ju sneaka på? olika teams, eller vad man ska säga. Grupper av survivors, om man säger. Det kan man ju luta så här kroppar och sånt också. Okej, nu ser vi att det finns en, två, tre. Okej, jag kan inte fokusera på han där borta, men ni ser honom. Så går vi och lootar dem. Vi tar det där. Vi tar typ allting Kan de har. du sätta på dig armen också? Ja, Så det blir lite. vi går och gör det. Okej, jag sticker här bakom. Kommer se lite cool ut istället för att ha den där blåa. Ja, exakt. Då går jag in på inventory och sen apparel. Oj. Apparel. Och sen sätter vi gasmask. Och vänta. Det där. Nej. Jag tror att det här är det bästa vi kan ha just nu. Så här ser vi ut as moment. Jag kan tyvärr inte få en bild framifrån typ. Okej, men let's go. Vi rör oss framåt. Oj. Kan man använda bats? Nej, jag vill fokusera på han. Så, och Det sen står ju så här accept. vad man ska sitta också, hur mycket damage Ja, exakt. det gör. Så. Så tar vi... Oh, nice. När det är ett litet plustecken bredvid så är det bättre än det man har på sig just nu. Så vi ställer oss här bak. Men jag vet inte om jag ska skjuta honom. Jo. Så. Vad är det? Var det alla? Det Yes. känns som om det var en till. Nej, kanske inte. Museum of Freedom discovered. Museum of Freedom. Nu
Crab kommer that du laser mask. hitta, Olja är eller du bra. kom, de kommer få se vad ni hittar. Ja, snart så. Åh, den där manneken, så kan du skita ner. Ja. Jag trodde att det stod någon där. Oh, vänta, you've reached level 3 redan. Kolla om du kan. Alltså kolla, de är ganska läskiga så här. Boy, se dem i ett hörn. Nu, vi kollar vad vi kan levela upp. För jag vill ju levela upp den här. Ja, kolla, nu kan vi välja. Du kan, ja. Så. Nu kan du låsa upp till expert locks, tror jag att det var. Nej, det behövde man level 7 för, säger du. Requires level 7. Aha. Men... Det jag funderar på att låsa upp är faktiskt den där, så att vi får mer pengar. Bottle caps och sånt. Ja. Eller... Jag gillar den där, om vi går till Superman eller vad Superman? Vilken? det är. Där under Ah, den! Endurance. Toughness. Du har ju damage resistance och sånt. Jag gillar den här, Lone Wanderer. När man tar 15% mindre damage och man kan bära 50 mer. För Dogmeat, alltså en hund, räknas inte som en companion. Så man kan ha liksom alla plus-effekter plus... Eller ska vi ta den här så att vi kan uppgradera vår vapen? Det är ganska nice ändå. Kommer vi? Jag gör det. Ah, Du let's do kommer ju it. få För vi har ju redan tillgång fått lite på. saker och... ja, vi sticker ner härifrån. Dogmeat flyter på dig. Fråga mig inte varför han heter hundmat, men... Japp. Där, Så. nice. Farm and Off you. close. Bullcap. Shotgun fick vi precis. Okej, men jag tycker att vi sätter på oss lite armor här. Den där. Den där. Och den där. Nej, vänta. Nej. Nej, det där Så. weddingringen har du fortfarande på. weapons. Den kan du sälja. Den Ja, är den kan man väldigt. sälja. Vad ska man ta då, tror du? Ska vi ta en sån här pipe-pistol? Ta Oh, den där. laser. Oj, need switchblade. Den där kör vi. Det var det vapnet som låg här nere. Det är en sån här... jag vet inte hur man ska förklara. Men man liksom chargear upp vapnet. Och desto fler gånger man gör det så... desto mer damage. Alltså man kan typ lägga in sex skott, tror jag. Eller jag vet inte. Oj. Och det ser ju såhär danger står det där uppe där när du attackerar och sånt. What? Hur laddar man? Hur var det man laddar? Oh, okej. Vänta, Hur var det man stod laddar? det någon där? Jag har glömt helt hur man laddar. Tre. Jag lär inte fyrkant. Ja, fyrkant såklart. Det är med. Så chargear man upp och så 3, 2, 1. Bam. Det tar ju lite att charge upp när jag gör ganska mycket skada. Oj. Okej, vi finisher honom med... vi skjuter honom i torso. Let's go. Yeet. Han blev aska. Okej. Nice. Vad gör vi nu? Vi Ska tar vi oss... kolla Jag lite? laddar upp två skott i den här. Vi har inte jättemånga skott av den. Oh shit, jag trodde att det Oh var någon där. shit. Jag ärligt talat, jag trodde att det var någon där. De snackar ju de här dockorna Varför också. har de ens det? Hela mannequin, svär. Mannequin challenge. Nej, Kommer du ihåg nej. det för typ Ja. några år sedan? Kolla, surprise, vänta, jag ska ge honom en liten surprise när han kommer hit. Okej, ska jag bara. Vi tar pistolen istället. Jag vill inte slösa upp, oh shit. Okej, nu skyndar vi oss. Huvudet och där, let's go. Ah, jag hade inte chansen. Steampack, nice. Nej, jag orkar inte. Varför ska jag ta en steampack nu?
Så öppnar vi upp Steam. terminalen här. Det är nu du kommer få en... Ja, det... Ah, det här är så jobbigt. Du måste typ trycka på random ord och sånt. Ja, man ska hitta olika shows. Likeness 0, okej. Okay. Robes, likeness 1. Likeness 1. Alltså egentligen så är det bara att klicka på massa skit och hoppas på det bästa. Nej, just det. Ja, bara typ försök. Aj, det är så jobbigt. Det är så jobbigt sån här. Okej, nu jag kan förklara hur man ska göra. Så fort den bara. Så, okej. Så, man ska hacka. Och man har fyra försök. Ni så attempts remaining, så är det fyra fyrkanter. Och så får man välja olika ord där. Typ så här, vi tar sheep. Och det var rätt på första försöket. Ja, okej. Men som ni såg innan, alltså det kommer upp så här likeness om... Ja, likeness. Hur många bokstäver som var rätt i det ordet. Och sen får man försöka hitta det. Mm. Men det där var en power core som man snodde där. Det är... Hur ska man förklara det? Det är en väldigt, väldigt, väldigt bra sak. Som ni kommer få se vad man använder det. Sen. Men det är typ el. Det är ett jättestort batteri. Mm-hmm. Shit, han är här på andra sidan väggen, eller hur? Ja, jag tror. Ska vi snika? Jo, det är nu. Jo. Kolla. Okej. Raider chest piece, nice. Japp. Jag älskar musiken. Det är så här lugnt. Eller ja, lugnt, inte lugnt. Trevligt. Så typ glad musik eller vad man ska säga. Jag lovar att jag... Kan man inte sätta på så här ficklampa? Jag tror att man... Eller jag tror att man kan göra det. Kan jag ta en Nuka-Cola här? Ge mig den. Okej, det är någon som ser mig. Hjälp mig. Kanske ser dognet. Ja, det verkar han. Okej, vi kan pricka hans left arm. Let's go. Såja, nice. Nej, ingenting vi vill ha där. Dogmeat är faktiskt en riktigt bra. Okej, okay, då går vi in här. När vi får möta Preston Garvey. Glad to help. Oh, jäklar, jag har på mig gasmask. Jag hade helt glömt bort det. Yesterday there were 8. There were 5. First it was the ghouls in Lexington and now this mess. Vad ska vi ta här? Vad tycker du? Ghouls, frågetecken. Ghouls. Ghouls. Oh shit, okay. Det här var en lång dialog. Zombies. Okej, okay. Det är zombies. Jag vet inte vad det var, men that's great. Tänk om du tryckte till mig more. Ja, bara nej. Serious? Men varför är inte dialog eller subtitles text här när han pratar? Det står bara Sturges. Ja, jag tror att det måste glitcha sig efter. Ja, jag tror att om jag skippar här. En minigun. Nej, oh, vad jobbigt. Sturges. Teller. Ja. Ja, vi skippar här. Men han vill ha hjälp att få tillbaka en power armor. Och man behöver... ni får se om man power armor är. Men... ja. Man behöver en fusion cell. Vad sa jag? Att den andra hette. Sa jag power core förut? Jo, det sa power core. Men det är en sån här i Black Ops 3. Hej! Åh, ja, mamma Murphy. Det är hon som... Ja, det här är hennes hund! Oj. Hon är lite...
Smart too. Hon är speciell. Ja, alltså hon är väl okej, det är inte något intressant med henne. Hon är väldigt väldigt borta. Men jag tror att hon var inte hon som var hon var vad heter det? Beroende av droger va, eller jag vet inte. Jo. Det, sånt. Hon är väldigt skum i alla fall. Man kan få missions av henne. Typ att man ska hem eller ge henne droger. Mm, någonting sånt där skumt att ge med henne. Hon är ja, speciell. Väldigt speciell. Hon är typ så här. Här, en power armor. Det är typ Iron Man. Exakt, du blir Iron Man fast. Ja. Ja. Så ser du? Det är enter. Och för att få kunna använda en sån här så oj what? Så måste du ha en power core eller fusion cell, så heter de. Och fusion core. Så heter de. Jag måste lära mig termerna igen. Men det är i princip en direkt som gör så här. Och där i hörnet ser ni att min arm är skadad och mitt ben. Och här är en vet de här vat någonting bird. Jag vet inte vad den här eller vad det kallas. Ja, jag vet vad du menar. Boy. Ja, det är nu den där kommer. Det är det. Jag vill inte slösa skott. Gör det. Nu när man är en power arm kan man bära jättemycket. Eller inte jättemycket, men mycket mer än vad man egentligen kan. Men jag väljer att använda pistolen. Okej. Tre. Du två, vet vad som kommer att hända. Ja. Jag vet. Eller... Bats använder jag. Oh, vänta. Kolla här. Kanske ser lite komiskt ut när en i en power arm och går runt med en liten pistol och skjuter. Sådär. Nice. Går och lutar de här. Jag skulle inte gå så långt. Jag skulle inte gå så långt fram. Äsch. Boy. Då gör vi så här. Var är... Hallå? Minigun. Nu ska du dö! Och det är typ en sån här stor boss creature-ish. Oh shit! Okej, jag håller på att dö. Oh shit. Alltså jag håller på... Oh shit, den är överrättad. Min minigun är helt... Ja, och min arm. Okej. Okay. Oh shit. Mitt HP. Vatten. Eller vad säger vatten? Simpack. Impact. Okej. Fuck det här. Okej. Deathclaw, alltså det här är... Okej, jag vill inte att den ska bli avhettad. Så jag bara springer. Springer iväg. Låter de här skjuta lite. Tills den här lugnar sig. Oh shit. Dö nu då. Okej, den här tar sönder mitt HP. Eller tar sönder min armor. Man ser mitt HP där nere i hörnet. Oh shit, inga ammo. Ladda. Kom igen nu då. Sådär ja. Vad är du tvungen? Slösa skott på dig. Han kommer att förstör. Tänk om han hade fått, vad heter det, final hit på den där. Skott mot dig och den där går i vägen, mamma. Boy. Förstör allting. Okej, men nu ska vi bara gå och rensa upp de här. Nej, han ska vi döda. Vi har inte stor chans att pricka honom, så vi gör sådär. Oh, what? Explosion. Ja, som ni ser kan hunden bli skadad. Det är lite synd att den ligger där. Men den
Kolla, snart så. Där. Ja, den ser så... Det ser så, så konstigt ut när jag... Ja. Sorgligt. Sorgligt. Ish. Okej, vad är missionet nu? Ska vi gå ner här? Ja, de där finns lite... Ja, du kommer få mycket radiation. Det tror jag inte ens är. Det finns såna. Nej, finns vi går överallt. Inte in dit än. Nope, vi går inte in. Såna där death claws, de kommer ja, de ut. Finns... man kan inte hoppa med det. Jo, det kan man. Det är ju såhär muterade varelser. Men det är muterade tack vare... Ja, exakt. All radiation. Men som ni ser där nere... oj, han lever. Ja, vi skjuter honom i kästen en gång. Puff. Nej. Miss. Miss. Ni ser att det står core där nere och den är på typ så här. Jag vet inte vad den står på. Report typ, back to person. 25. 25 ja, ungefär. 25 ungefär. Och det är hur mycket kraft eller hur mycket batteri den här fusion coren har. Så när den tar slut kan man inte använda power armor. Det är därför det är väldigt sällsynt att hitta de här. De finns lite här och där, men de är väldigt sällsynta. Här är Preston Garvey. Garvey. Han är ledaren av en grupp som kallas Minutemen. Och ja, vad gör de, Shadow? Vet du det? De är typ så här. De hjälper typ såna här, heter det, locals, som man ska säga. Ja, de befriar och hjälper det typ. Ja. Vad fick vi? Fusion cell. Det är ammo. Och inte fusion cores. Fusion, ja, fusion core är den. Fusion core är den man använder här bak i power armor. Alltså hon är helt borta. Ja, ah, just det, hon kan ju... Ah. Hon, eller hon säger att hon kan, man vet ju inte. Hon säger att hon kan så här. Ja, jag känner att din son är vid liv och bla bla bla. Han känner att han lever, men... Så hon är ganska speciell. The great jewel of Commonwealth, Diamond City, the biggest settlement around. Och han är där någonstans. Och nu ska vi till Diamond City. Man ska ge henne droger, det är då hon gör. Ja, exakt. Sakerna. Man måste ge typ en jet som vi hittade förut. Och det är då hon bara, jag kan se framtiden. Ja, exakt. Hon kan se sig framtiden. Åh, oh, vänta. Här verkar ju vara som en ammolåda. Ja. Okej. Okay. Oh. Nej, där ja. Let's go. XP. Oh, what? Oh. Okej. Okay. Okay. Right away. Ingenting där. Nej, men jag tror faktiskt att det här blir allt för den här videon, eller? Vad tror du? Vi har gjort ganska mycket. Ja. Jo, förhoppningsvis så hör man dig nu. Ja, det ska då. Vi gjorde en liten så. Test innan. Ja, vi gjorde en liten test innan. Men det var allt för den här videon. Glöm inte att klicka på gilla-knappen och prenumerera om ni inte redan gjort det. Så kommentera gärna. Vad ska ni skriva? Vi måste ha några ord. What are those? Okej. What are those? Kommentera det om ni har kollat så här långt. Så ni får ha det bra allihopa. Så hörs vi i nästa video eller livestream.